Jo, tjena allihopa, hoppas allting är bra med er. Mitt namn är Melanzius och idag ska vi titta på det fantastiska programmet 15 är mitt liv. Och vi ska inte bara se på ett avsnitt idag, för det är för töntar. Vi ska se på två avsnitt. Men innan vi drar igång med det ska jag bara säga att den här videon är i samarbete med PayPal. Många av er känner säkert till PayPal, men om ni inte skulle göra det så är det ett betalsätt som är snabbt, smidigt och enkelt. PayPal är även ett tryggt sätt att betala på eftersom att de skyddar dina uppgifter genom datakryptering som minskar risken för bedrägeri. Jag själv har använt PayPal i flera år av just dessa anledningar. PayPal har i år tagit fram årets julklapp, vilket är prenumerationsboxar. Och prenumerationsboxar är prenumerationer på olika saker som du får hem då och då. Det kan vara precis vad som helst och det behöver heller inte vara fysiska saker, utan det kan vara till exempel musik eller tv-spel. Och detta är ju en perfekt julklapp eftersom att det är en julklapp som du får om och om igen och varje gång är en ny överraskning. Låt mig rulla in min lågstadie-tv så ska jag visa några exempel. Ni kanske sitter där hemma och tänker, Emil, vad fräsch det ser ut. Har du skaffat Look Fantastic Beauty Box? Nej, det har jag inte, men tack så jättemycket. Det här är de prenumerationsbox där du får hem olika skönhetsprodukter. Är du eller känner du någon som är lite nördigt lagd, då kan jag rekommendera My Geek Box där du får hem lite nördiga grejer då och då. Det är helt okej att vara lite nördigt lagd, jag är det. Vi har Swingerbox, och det är inte det ni tror att det är, tro mig. Swingerbox är en golfprenumeration där du får hem golfbollar, handskar, polotröjor, allt som du behöver för att spela golf. Och det är en perfekt julklapp till en golfintresserad. Vi har Kawaii-box, eller hur man då uttalar det, där du får hem olika gulliga saker. Kawaii betyder gulligt på japanska. Så har du någon som gillar söta små saker, skaffa dem den där prenumerationsboxen. Det finns en sida som heter greenecobox.com och på den sidan så kan man köpa till exempel Be Happy Box. Och när du skaffar Be Happy Box så får du hem massa gourmetgrejer och andra goda saker. Och de planterar även ett träd i ditt namn. Alla dessa boxar finns länkade i beskrivningen. Så om du fortfarande funderar efter den perfekta julklappen, fundera inget mer. Hitta en prenumerationsbox som passar dina nära och kära perfekt så kommer det bli succé. Och använder av det snabba, smidiga och trygga betalsättet PayPal. Tack till PayPal, nu kör vi hörni. Det första avsnittet vi ska se heter Dricka för mycket. Och jag tror inte att hon dricker för mycket Cola Zero som kanske jag gör. Utan det jag tror hon dricker är... alkohol. Och det andra avsnittet vi ska se på heter Ingen utväg. Så håll i er, spänn fast er, ta något trevligt att dricka. Jag själv dricker min gigantiska stövel eftersom att den lilla är på tvätt. Ring någon ni älskar och säg att ni älskar dem, för nu jäkla kör vi. Jag har ett problem, antar jag. Jag och min kompis drack första gången när vi gick i femman. Det var väl mest en kul grej som kändes spännande. Vi ville se vad som hände. Sen blev det bara mer och mer. Jag vet att han har skrivit massa så här grejer på Facebook. Typ hej snygging och så bara, ska vi ses? Mina föräldrar reser mycket i jobbet och har alltid med sig en massa sprit hem. Hennes föräldrar reser väldigt mycket i jobbet och har väldigt mycket sprit hem. Vars fan reser de? Till Systembolaget eller? Och det är lite klassiskt skitsnack här som förs igår. Alltså han skrev till mig på Facebook och sådär. Och de dricker din och sådär. Inget bra hörrni. De är ju alldeles för unga. Det fattar ju en fiskmås från Gotland. Inget ont mot gotlänningar. Jag vet inte varför jag sa Gotland. Nu kommer det vara någon toppkommentar från en gotlänning som bara, vad säger de gotlänningar? Jag gillar gotlänningar. De har aldrig märkt att det saknas något. Så är det hos de flesta mina kompisar också. Allt känns roligare när jag dricker. Ja, det där är ju inte en bra mening. Det är ju ingen mening man ska tatuera in sig i pannan eller i skjorten eller på bröstkorgen. Jag ber om ursäkt för att jag har stoppat på den här bilden. Det var inte rättvist mot den här skådisen. Nu ser hon svinfull ut. Ja, men gud! Ja. Det är inte bara jag som dricker. Det gör de flesta mina vänner också. Bra av hennes kompis att ta bort flaskan från henne, för hon är uppenbarligen alldeles för full. SMS. Vi kan komma. Ja, Malin. Du ska på fest nu, Malin. Du ska alltid dricka så jävla mycket. Alldeles för mycket. Malin, kom. Det går inte. Vad ska vi bara lämna den? Ja, men hon har väl för fan en telefon. Sov gott! De här idioterna lämnar sin kompis i skogen. För att hon är för full. Jag hyllar dig. Jag sa att du var en bra kompis. Jag sa gud vad bra att du tar flaskan ifrån henne. Sen lämnar du henne i någon himla mördarskog. Alltså Malin är stupfull. Lämnar vi hon här så kommer hon dö. Ja, men... orka! Silla och fest! Ska vi dra eller?
Nej tack, skulle inte tro det. In your dreams. Okej, vi drar. Okej. Måndag. Lunes. Tisdag. Martes. Onsdag. Miércoles. Torsdag. Jueves. Fredag. Kan vi inte festa istället? Varför måste du dricka hela tiden för? Vi kan väl göra något annat? Vi kanske kan göra något annat. Fattar inte du att du dricker för mycket? Anna har helt rätt. Hon dricker uppenbarligen för mycket. Det verkar ju som det i alla fall. Och blir alldeles för full, vilket är skitdumt. Men han är en partypooper. Ja, han har helt rätt. Men jag gillar inte han heller. Vem tror han att han är? Hennes farfar. Från Gotland. Hon är ju knäpp. Hon dricker alldeles för mycket. Var inte som hon, hörrni. Men var inte som han heller. Man kan säga det på ett roligt sätt än att sitta med sin läxa så här. Som bara, fattar inte du att du dricker för mycket? Vem tror han att han är? Ja, men passar inte dig så gå. Ja, men gå då! Han skulle vara så himla fin. Han var ganska fin. Men det funkade inte, så honom dumpar jag. Ja, oh, vilken röra hörni. Alltså min pojke, han brydde sig alldeles för mycket för att klara sig i skolan. Han ville bara inte festa hela tiden, så att han dumpar jag. Det är roligare med de som gillar att festa. Kom, jag måste avbryta här eller? Vad var det där? Hon tar en klunk och från ingenstans så klär en random kille av sig. Jag kan inte allt här i livet. Det finns fortfarande saker som jag aldrig kommer förstå mig på. Men befinner ni er i exakt den här situationen, ställ er upp och gå därifrån. Lova mig det. Jag har inga problem med själva skolarbetet och jag har bra betyg. Tyvärr är det inte så kul att gå till skolan för att många pratar och är avundsjuka på mig som har så mycket frihet. Det har lett till en del bråk med hon som var min bästa vän. Jag kom på henne att snacka massa skit om mig. Du är sorglig, fattar du det? Du ska inte bry dig ett skit om mitt liv. Men är det jag som är sorglig? Fattar inte du att jag bryr mig om dig? Och nu märkte jag förra gången då du lämnade mig ensam kvar på en parkbänk också. Touché, hon har en poäng där. Lämna aldrig någon kompis på en parkbänk. Men jag skulle inte ens lämna någon på en parkbänk. Inte ens ett Skellefteå-fan höll jag på att säga, men det skulle jag nog ha gjort. Ja, men sluta drick för helvete! Att det är ingen som bryr sig om dig som inte får ligga med dig! Det hettar till här nu. Bråket börjar urarta. Vad tror ni sker nu? Tror ni 1. Hon kommer få en smäll. 2. Hon kommer ta en klunk vin. 3. Hon kommer förgifta sin kompis brutalt och sen lämna henne på en parkbänk i skogen. Rösta nu! Jag har inte sett det här innan. Det var en smäll. En hård smäll också. Jag har aldrig fått göra sådär på någon. Vilket är ju bra, för jag är inte en våldsam person. Men någon gång vill jag bara typ att min bror eller något säger för mycket till mig. Säger typ, Pepsi är godare än Coca-Cola! Och så får jag bara gå fram så här, så gör jag så här. Och sen efter den där släpen så är det väldigt viktigt att man går. Man ska inte slåss hörni, men det fattar ni. Men det är ju sant ju! Du vet ju det också! Jag vet att det inte är bra att dricka för mycket, men allt känns värdelöst om jag inte dricker. Va? Fan är det där? Alltså det här är det mest random som har hänt mig i mitt liv. Det kommer in med hobbitöron. Hur tyckte du komma ut? Ja, men jag spelar in det. Vad ska jag göra? Ja, vad ska man göra? Ta hjälp av någon. Säg till någon vuxen hur jobbigt den är. För att det är inte bra att vara 15 då som du verkar vara och vara i det där stadiet. Att åh, inget känns kul om jag inte dricker. Det är varningsklocka deluxe. Jag tror inte jag kan säga så mycket mer här än att gör inte sådär. Drick inte för mycket. Det är inte cool. Och lämna aldrig någon på en parkbänk. Om de inte hejar på ett lag du inte tycker om, då kan du göra det. Nu ska vi se på nästa video som heter Ingen utväg.
Jag har alltid vetat att jag ska bli gangster. Vem skriver dessa videor? Vilken ungdom pratar så där? Jag har alltid vetat att jag ska bli gangster. Säger man ens gangster? Pinsam start. Vi fortsätter. Det började redan på mellanstadiet. Jag och mina polare började göra inbrott. Sen snodde vi moppar, bilar och baxade kläder. Det var mest för att det var kul. Det var spännande. Sen blev det annorlunda. Jag och grabbarna började träffa äldre killar som gjorde tyngre grejer. De var bra på sina saker. Bra rånare och så. De hade respekt. Har en grej till dig. Bra rånare. De är bra rånare. Känner du Matte förresten? Nej, vem är det? Ja, men du vet. En 80 lång, blond, bra rånare. Riktigt bra rånare faktiskt. En av de bästa jag sett. Du är bra för helgen, eller hur? De var schyssta också. De bjöd på grejer, fixade röka och så. Vänta. Vänta nu. Gangstern åt vänster där. Är inte läraren? Jag måste kolla upp det. Jo. Det är läraren i videon om olika gäng. Nej, men va. Så vi har en mattelärare här som extra knäcker med att göra lite kriminella grejer. Det är ju mycket intressant. Det är kul att de väljer samma skådis till en lärare och en gangster i samma serie. Lyssna, vet du, vi har en liten grej som ni kanske skulle kunna göra. Det finns ett ställe här, vi ska hämta lite jackor där. Okay. Ja, absolut. Ibland kunde de ge oss jobb. Typ grejer vi kunde ta eller så. Vi blev polare. Kom ihåg, stanna utanför trubbel, eller hur? Stanna utanför trubbel, grabbar. Jag är mattelärare. Men hörni, far och skär lite jackor där. Men inget trubbel. Okej, så nu ska de skälla jackor. Så de ska stjäla massa jackor och de tycker att den bästa fordonet att ta med sig är en gammal liten Saab. Det rymmer ju typ en låda, sen är det fullt nu. Det ryms ingen mer låda. Vilket pulver, han är ingen bra gangster i alla fall. Han är ingen bra rånare, ingen bra rånare. Tror ni matteläraren hade gjort det där? God morgon. I helsike heller, han hade tagit med sig en Volkswagen Amarok eller någonting som rymmer mycket. Dina kompisar beskriver dig som en dålig rånare, hur känns det? Är det polisen eller? Ja, fast det är... Mina polare blev gripna men jag klarade mig. Jag vet att de aldrig skulle källa oss, så det känns ganska lugnt. Skönt. Det är asbra. Problemet är de som gav oss jobbet. Nu kommer han få skit, hörni. Eller? Vad hände? Fucka upp sig. Snuten kom. Du har inga jackor. Du skyllde oss 50 000 kronor nu. Fan. Vänta hörni. Jag försöker bara hitta logiken. Så han är med på ett litet inbrott med att stjäla jackor. Alla åker fast förutom han. Han blir skyldig 50 000 kronor. Han är ju mattelärare, så han har ju garanterat räknat ut den summan. Så vi får väl lita på hans summa där. Han nickar. Japp. Så går det. Jag visste vad jag gav mig in på. Failar vi så blir jag skyldig 50 000. Jag förstår. Det låter logiskt och rimligt. Ja, jag ska försöka fixa fram det. Snabbt som möjligt. Jättebra. Får jobba av det. Säger vi så. Det ordnar sig. Det är mycket hårdare tag med han också nu. Det klappar på axeln och lite nypningar. I början var det romantiska kramar. Det finns ingenting jag kan göra. De säger att jag har en skuld och då är det så. Det är bara att betala. Hörru, du vet några pengar när du skyller mig. Jag måste fan ha dem nu. Och du kan inte. Ja, hej pappa. Ja, det är jag.
Hörru, du får fan ta och fixa den där från din morsa eller jag vet inte fan. Du fixar fram den där på något jävla sätt. Så är det för att jag inte har hört av mig på länge sådär, men... Ja, jag måste ha mina pengar nu, fattar du det? Nej, jag tänkte ju kolla med dig om en grej. Va? Jag har inga pengar alls. Nej, men jag sitter i en liten knipa, eller ja. Okej, okay, så han ringde sina nära och kära och försökte skrapa ihop lite cashlinka som det heter. Det verkar inte ha gått så bra. Jag hoppas matteläraren är snäll mot den här killen. Tänk om matteläraren har han som elev. Så han kan stå och hjälpa någon annan i klassen samtidigt som han ger den här killen hotfulla blickar. Jo, precis. Och 2 + 2 = 4. Du fattar nu. Gud vad du är duktig. Har du pengarna? Jag försökte få ihop 50 000 men det gick inte. Jag fick ihop 2,5 på några dagar men det räcker inte. Vad fan är det här? Driver du med eller? Jag kunde inte fixa fram det. Du var skyldig 50 000 spänn. Hörru, du ska betala, hör du det? Jag gillar han som pratar i telefon, som bara är med då och då. Jag tar en Vesuvio utan skinka och så en Hawaii utan skinka också. Hörru, du ska betala, pappar du det? Nej, förlåt. Och en bea också. 2 bea kan vi ta. Vi äger dig, fattar du det? De ser mig som sin hund. Får jag inte ihop pengarna kommer de att tvinga mig att begå fler och grövre brott för att betala skulden. Jag har försökt prata med dem men det går inte. De säger att de ska bryta mina ben om jag inte får fram pengarna. Så säg nu vad jag ska göra. Jag kan inte gå till polisen för då kommer de skada min familj. Jag kan inte säga nej för då kommer de skada mig. Jag vet inte vad jag ska göra. Jaha hörni, så jag antar att det är där som läraren går och stänger av videon. Jag vet inte vad jag ska göra. Jaha hörni, vad tycker ni att den här casen ska göra? Jonte? Ja, jag vet inte riktigt, det var en klurig situation. Ja, då är du skyldig med 50 lax, fattar du? Aj, aj. Vad ska han göra helt seriöst? Jag vet faktiskt inte, det är en knivig situation. Men jag tror på polisen. Ska vi läsa lite kommentarer? Jag relaterar starkt till Unicorn Life som skriver, ja, vad fan gör man? Ja, jag känner precis likadant. Han är inte snygg, men det är någonting med honom som jag gillar. Du har ju totalt missuppfattat hela videon. Det var ju ingen skönhetstävling. David Kindlund. Investera i aktier. Jo, men hörni, det var den videon. Tyckte ni om den och vill att jag gör fler såna här videor, så glöm inte att likea videon innan ni drar vidare här på YouTube. Glöm heller inte att kika in länkarna i beskrivningen på olika prenumerationsboxar. Sen får ni bara ha det så himla bra. Ta hand om er, så ses vi snart igen i en ny video. Hej!